God eftermiddag och varmt välkomna till ännu en fredag och ännu ett Quizaleta live. Som ni ser, Axel är inte här. Han har blivit utbytt andra veckan i rad. Fabbe, ja. Ny motståndare. Ny motståndare, en ny beskedlig motståndare i form av Jalkemo. Jag vet att han är nervös för det här. Och det är inte för att han är rädd för att förlora, det är för att han är rädd att bli nollad här. Nej, men det fanns stort att sitta här. Att höra det här introt för första gången. Mitt första Quizaleta-deltagande. Och att få ställa upp i samma program som min förebild Jocke Lundberg. Som vann förra säsongen av Quizaleta. Det är nära. Ja, är ni nervösa? Känner du att du har fått en bättre motståndare än Kristoffer förra gången? Han var ju vass dock. Ja, nej, ni är bättre än inte. Nej. Men sen är det ju andra faktorer som kan påverka. Alltså domare... frågor förra året så var ju, eller förra gången, förra veckan var domarna klart emot mig med Getafe-frågan. Den är ju svårsmält. Men det känns bra ändå. Jag känner mig i bra form och jag tror jag ska vinna det här. Skjut inte budbäraren, känner jag. Jag formulerar ju bara frågorna till er att skriva. De håller jag inte på med. Vi har med oss många i chatten. Vilket besök, säger Flandy. Mm. Nej, men det är ett stort riktigt dobbvecka för mig. Fantasy-sändning i morse, Big Six igår och Eurotalk Weekend i lördag. Så jag känner mig som en i gänget nu på riktigt och jag kan inte se mig förlora det här. Det är dags att ta ner den där jäveln på jorden. Jag är trött på honom. Vi hoppas på lite hets, det gör vi från er båda. Vi ska dra formatet, tänker jag. Det kommer vara 15 frågor idag. Inom de 15 frågorna kommer det vara två stycken som är värda lite mer poäng. Det kommer vara tävlingar då, kan man säga, där värdet av poängen kommer vara annorlunda. Utöver det så får ni ju samma frågor. Så det är inte som när du och Axel sitter här, men det kanske är till din fördel. Du brukar ju tycka att Axels frågor är lite sådär, eller vad känner du, Alstrand? Ja, sådär, de är ju oftast rätt dåliga. Det är inga frågor man går igång på. Alltså, nej. Det är ju så här, ja. Nu har jag ett konkret exempel här, men... Nej, men jag förstår vad du menar. Innan vi drar igång med första frågan så ska jag faktiskt ursäkta mig lite. Det är första gången jag sitter och styr bilderna här, så blir det något fel, då vill jag gärna att ni två säger till och även chatten om det skulle vara så att ljud försvinner eller var som. Men annars tycker jag att vi drar igång. Ja, och vi har ju en chatt här. Alltså jag tänker för Jalkemo att han inte fuskar. Jag tittar inte på chatten, så att vi... Nej, men du, Fabian Olsson, den kommer försvinna när frågan kommer. Det är två extremt fuskkompatibla deltagare här. Men bara... Alltså, Axel är så jävla ärlig. Det är en jävla nackdel. Alltså, det är den mest ärliga människa jag känner. Och, nej, jag är extremt oärlig. Ska varna er för er nu. Så får jag minsta chans till fusk så jag kommer ta den. Mm, kul! Grabbar, redo? Ja, mer eller mindre. Mm, då kör vi första frågan. Skrällat en United-fråga. Jag kan prata igång den högt där. Anthony Elanga gör succé i Manchester United och blev tidigare i veckan den yngsta svenska målskytten i Champions League när han kvitterade borta mot Atletico Madrid. Men vem är den yngste målskytten i Champions League? Det är rätt på mig här. Jag vill se en frågande blick från dig. Nu har vi chatten uppe här. Ja, den är till höger, ja. Då, det kan jag tyvärr inte styra. Så då tar vi upp bilden yngsta igen istället. Målskytten i Champions Leagues historia alltså. Ja, det här vet jag ju. Det är inte alls lätt. Nej. Nej. Men man kommer att känna igen det när man hör det. Ja. Jag hade sån hybris där när jag läser Anthony Langa i början av frågan. Jag gillar ju inte att ge saker, men jag kan säga så mycket som att det är inte någon obskyr spelare. Samtidigt är Champions League ganska nytt, så det finns väl kanske inte så mycket obskyra målskyttare i den. Men ni vet vem det här är. Det finns många obskyra målskyttare i Champions League. Som har varit den yngsta. Ska vi verkligen säga? Ni vet vem det här är. Jag tänker år. Nej, det är ju ett... Är du klar? Ja. Mm. Fabbe, har du fått neråt? Nej, det kan inte vara han heller. Men jag har inte heller det, Fabbe. Nej, jag har inte. Nej, men då, nu får du skriva något, ja. Fabbe. Nej, jag skriver Mbappé. Och du har skrivit Pedri. Pedri, då går vi till första frågans svar.
Fan, jag är ju rätt på det. Ansufati. Ja. Ansufati var 17 år och 40 dagar när jag första målet. Jag är ju rätt på det. Vad man kan fråga sig här är väl lite att det känns som att de yngsta målskyttarna aldrig liksom har fyllt 17. De är alltid 16. Ja, jag hade gissat på 16 faktiskt. Vi har Rooney i sin debut mot Newcastle när 18. När han sätter hattricket där i första matchen. Men, det var en Fenerbahce. Just det, jag sa Newcastle. Det är första ligamatchen är hattrick i, stämmer. Och jag var inne på Rooney, men han var väl 18? Exakt, ja, han är 18 där. Så, nej, men, nej, det känns lite för gammalt. Chatten, har vi någon som tog den? Ja, 2-3 stycken i alla fall, det är starkt. Några skrev Mbappé, och det, Mbappé kan ju inte vara ett äldre än, eller yngre än Rooney, tänkte jag, men ja, jag vet inte. Jag tycker det inte är så dåliga gissningar. Sen nej, att han... du hade ju rätt lag. Jag är ju rätt lag och rätt tänk... ålder, så ja. Det är ju rätt tänkt, men såklart fel. Är vi redo för fråga nummer 2? Ja. Får vi hoppas att det kan ju faktiskt vara så att ni kommer, för det märker jag ju nu, chatten kommer synas lite på höger sida, och det är framförallt du, Fabbe, som har huvudet dit som får tänka på detta. Ja, men då får Jalkemo sluta och stirra ut mig. Ja, ingen tillfällighet att ni sätter honom till vänster. Det är så sätt att han kan vinna på. Ja, fråga 2 då. Fråga nummer 2. Elanga har även hunnit med att näta i Premier League. Hur många svenskar har lyckats göra mål i Premier League? Närmast vinner. Här ska vara ett vägg. Nej, fan det här. Ja, det här ska vara ett väggspel. Ja. Grymt väggspel. Ja, det här är ett riktigt grymt väggspel. Men det är ingen dålig fråga. Jag kan inte, det är en rolig fråga. Jag kan inte skriva upp. Det kommer ta jättemycket. Ja, jag tänkte samma. Jag börjar skriva Elanga och Marcus Albeck, men jag känner så här, det är fan många. Ja, här kan vi utnyttja chatten. Nej. Och lite tips. det här är så jävla svårt. Jag tänker att det har varit... Det är jobbigt när man är tre här. Man inte, jag vill ju höra hur du tänker och hur du tänker. Men det är väl först när någon har bockat ner sitt svar vi kan ta det snacket. Då skriver vi 1111. Jag börjar räkna många som har gjort mål i en klubb. Sen börjar jag så här analysera. 20 lag... Det som är skönt med just den här frågan är ju att chatten har ju svårt för att vara rätt på det kanske. Ja, så jag tror inte Fabbe fuskar här i alla fall. Har du skrivit? Ja, jag är klar. Ska vi dra? Ja, 34. 38. Då går vi till fråga 2:s svar. Ja! Det måste ju vara 2 poäng! Det måste vara 2 poäng! Hallå! Det är rätt! Det är rätt! Det är helt sjukt. Alltså, 2-0! Din gissning är så bra. Det har vi alltid kört. Vi har kört det. Nej, jag styr idag. Rookie. Det blev tyst. Nej, det är snyggt. Jag är jättenöjd med min gissning. Nej, men, du får 2. Nej. Om reglerna är en så är det ju... Men vi har ju i vanlig quizlighet heter det distansskott när vi kör det här segmentet. Okay. Och då är... Ja, skjortan är tillbaka. Det får vi över. Turskjortan. Men då har vi kört att sätter man rätt antal men, får man 2 poäng. Så är det ju ofta. Men du sa ju också i det här segmentet då som ni kallar distansskott. Ja. Det här är ju bara vår producent som har valt att gjort en fråga så här. Ska säga så att kollar man på chatten så både jag och Fabio närmast den tredje bästa på chatten. Det är därför så, vi sitter här. Ja, det är därför vi sitter här och det är därför chatten är hemma. Ja, jag skrev 41 först faktiskt. Ändra till 34. Som Kanté skrev. Nej, den är snygg, Fabbe. Ja. Snyggt! Vi har en första poäng. Ja. Jalkemo. Mm. Det känns inte jobbigt att säga att börja uppförsbacket. Ja, men jag är väldigt nöjd. Alltså, det är lite Liverpool att säga att man har spelat bra men inte har några titlar. Men det är ju 2 väldigt bra gissningar av mig, måste jag få lov att säga. Ja. Så det är jävligt surt att ha 0 poäng efter de 2 gissningarna. Ja. Mm. Då går vi vidare till fråga nummer 3. Där har vi det. En av de svenskar som gjort mål i Premier League är Fredrik Ljungberg. Totalt sett 48 mål blev det i den engelska högsta ligan för svensken. Vem är den andra svensken som gjort mål för Arsenal i Premier League? Oj. Har du redan ner ett svar? Ja, jag är klar. Mm, då får du redan lägga ner den. Fabbe, hur går tankarna? Jag tänker att det måste vara Stefan Schwarz.
Det är ju fler spelare som har spelat i Arsenal. Jag vill inte ändra några tankar där, men jag vill bara höra rösten. Men du måste få se vad svar. Anders Lindpar. Ja, men det är inte Premier League. Kanske inte där. Är det 80-tal? Är det inte början 90? Ja, men jag tror inte att det har blivit Premier League då. Ja, jag tror att det är Anders Lindpar. Det kan vara. Väldigt många i chatten säger Anders Lindpar. Men... Jag vill inte höra ett men. Svaret är... Boom! Stefan Schwarz. 2-0! Diamond Senses skriver Kim Källström. Han gjorde ju faktiskt ett mål, men det är en semifinal i en FA-cup och det är en straffläggning. Det är det jag ska komma till. Och grym i debuten för Arsenal. Han var faktiskt... Men det var han ju. Mot Swansea. Jag kommer inte ihåg hans debut mot Swansea. Det finns highlights på YouTube om du vill titta. Ja. Nej, det är snyggt. Igen, det är snyggt. Mm. Nej, men det är väldigt bra jobbat. Det är... när spelar Lindpar i Arsenal? Nej, men det är väl i... Men det är det som du säger. Alltså, det är 92 det blir Premier League. Mm. Mm. Och det är ju, ja, som du säger, sent 80-tal i min första tanke. Ja, men han kan ha lirat någonsin. Han blir ju utfryst av George Graham, va? Ja, exakt. Så blev han ju... Han gör ju en väldigt bra säsong. Alltså, så här, och sen så... går ni till Everton? Vad jag känner blir väldigt tydligt här är hur jag håller på Arsenal sedan ett 2000-tal drog igång. Och Fabbe som är en historiker som egentligen i hjärtat håller på Arsenal. Du kan ju de här sakerna. Ja, han spelar till 94. Så det är helt sjukt att han inte gör mål. Ja, det är sant. Det är sant. Men jag kände att det skulle vara en liten luring. Alltså det, har man... Alltså man tänker ju lätt att det är Lindpar. Men så är den här lilla luringen från redaktör Antons sida. Så då tänkte jag trycker till med Schwarz. Nej, otroligt imponerande. Det där lilla rycket du pratade om så många gånger förra fredagen, det gjorde du precis. Mm. Bra jobbat. Vi går vidare till fråga nummer 4. Utöver Arsenal, nämn 3 klubbar som Stefan Schwarz representerat. Det är en sån Fabbe-fråga. Det är en sån Fabbe-fråga. Jo, nej för fan. Jag gör det enklaste. Jag gör det enkelt. Du är klar? Ja, men jag, det är superchansningar. Jag har dålig koll på Stefan Schwarz. Sa igår att jag vill ha mycket frågor om VM-krönika 94. Ja. Det här är väldigt krönika kompatibelt, men just hans spelarkarriär utöver landslaget där jag fan bortglömt spelare. Så här, en bra spelare, men väldigt så här, anonym karriär i svensk media skulle jag säga. Ja, men inte storslagen på det sättet att hans, alltså, det är ofta många mål man kommer ihåg eller exakt. Finaler och sådär, och där var han ju aldrig riktigt. Jag skriver Valencia, Benfica, Sunderland. Ja, det är ju rätt, de två första. Jag skriver Mechelen, Roma och IFK Göteborg. Vi går vidare till frågans svar. Malmö kommer den ifrån, jag är inte trött. Malmö, FF, Benfica, Fiorentina, Valencia och Sunderland. Han avslutar ju Sunderland. Ja, men det känner jag igen. Det är ju han har i kontraktet att han... Med rymden. Rymden. Ja, ja, men det vet jag. Att han inte skulle åka till rymden. Ja. Jag skulle skriva den frågan till dig när jag skulle göra frågorna till dig och Samuel Lidsholm. Mm. Men då sa någon att du hade haft den, fast omformulerad på en egen konsulenta. Här? Ja. Nej, jag glömde bort det. Ja, okej. Okay. Jag var inte nära, jag visste. Alltså Mechelen och Roma. Jonas Tern var i Roma. Men Göteborg, varför inte Malmö? Jag glömde. Jag kommer inte ihåg. Har du aldrig hört honom prata eller? Nej, typ inte. Vi har alltså 3-0 va? Ja, det är ett haveri än så länge. Mm. Det är ett riktigt haveri. Uppförsbacke för Jalkemo skrivs det i chatten och det är det minst sagt. Men jag tror det här är nog vändningsbart om det är ett ord. Ahlstrand, nervös? Nej, nervös. Det är en skön start, så är det ju. Men det är klart att kunde Liverpool hämta upp så kan ju Halkemo också göra det. Alltså Liverpool 0-5 är sämre än vad jag är. Ja. Vilket säger väldigt mycket om Liverpool. Nästa fråga. Ja. Nästa fråga. Stefan Schwarz och Jonas Tern bildade mittfältspar under VM 1994. Men i bronsmatchen mot Bulgarien var Tern avstängd efter att ha blivit utvisad mot Rumänien i kvartsfinalen. Vem startade istället för Tern mot Bulgarien?
Ett snabbare svar tror jag sällan skådat från Jalkemo på min högra sida. Nu vill jag inte byta skärm för att du läser fortfarande frågan och jag vill inte att du ska se chatten. Oj. Han kollar väldigt mycket på chatten. Men han hade skrivit innan. Vill du ändra? Då kommer du få fuskord mot dig. Jag tror att han har rätt, så jag tycker du ska ändra. Du får ändra. Nej, jag kör. Vem har då? Jag ser Håkan Mild. Jag med. Svar på höger och vänster sida är Håkan Mild och på skärmen står det Håkan Mild. Jag förstår Axel. Förstod att han blev utvisad mot Rumänien? Det var mot Brasilien han blev utvisad. Jonas Tern får ju rött kort. Det var ju, i semifinalen får Jonas Tern rött kort efter den här tacklingen som inte ska vara rött kort. Ja. Så Håkan Mild är ju reserv i VM94, men han spelade i slut med att han startade typ 5 matcher. Ja, för att det är Swatch avstängd, Mild, Tern är avstängd. Så men jag var ju lite inne på, Limpar gjorde inte en minut i VM1. Nej. Det är ju klassiker. Och så tänkte jag, Stefan Rehn var med i truppen också, men han fick inte heller så mycket spel. Magnus Erlingmark tror också med i truppen, va? Ja, det var Det hade du för sig kunnat vara. Det hade förbryllat mig om Magnus Erlingmark hade kommit. Håkan Mild slår väl... Nej, Mild slår den. Han fixar frisparken när Brolin så snabbare. Han gör mål i den här matchen väl? Håkan Mild. Det kanske han gör. Jag tror han gör det. Ja, det är du som har kollat krönikan. Vi hade ju en fråga sist. Vem som slog den fjärde straffen i Euros och Weekend Live? Och Roland Nilsson. Satt man ju. Ja, det gick fort. Känns som Roland Nilsson är oftast på många svar på quizfrågor från 94. Ja. Han och Roger Ljung. Ja. Men det var ju lite så. Jag skrev ju ner Dahlin i brist på annat, men det är självklart att det inte var det. Ja. 4-1 står det. Nu ska vi se här att FCN Helland skriver att Limpar gjort 2 mål i säsongen 92-93 Premier League på Arsons hemsida. Så jag tycker att vi ska få ett poäng till Jalkemo här. Ja, först ska vi väl kolla om det där är sant. Ja, absolut. jag vet inte om våra producent kan dubbelkolla. Det är ju konstigt om man har spelat 2 säsonger och inte gjort mål i Arsenal i Premier League. Vi lägger vår producent på det där. Så får vi se om helt plötsligt kan det stå 4-2. Fabbe känner sig pressad där borta, ser jag. Ja, men det är ju 100% i sammanhanget. Det var nu då. Det var. Men så länge tar vi nästa fråga. Just det, här har vi ett väggspel, förlåt. Då kanske... Kör igång direkt, ingen... Nej, vi kör inte igång direkt. Då får jag hinna köra. Vi behöver våran producent, om vi säger så här, du behöver inte kolla det där nu och så kan du vara redo, för han behöver ju bocka av. Och vad jag kräver av er här, det är att ni säger ett namn, sen kommer Anton ge er tumme upp eller tumme ner och sen går vi vidare. Så det kommer inte bli det här hetsiga att ni skickar... Ja, okej. Okay. Men då kör vi igång. Vi börjar på den stående regerande mästaren, Ahlstrand. Ja, jag säger Robin Olsen. Korrekt. Granen. Korrekt. Forsberg. Korrekt. Marcus Berg. Korrekt. Augustinsson. Korrekt. Vigge. Korrekt. Ekdal. Korrekt. Claesson. Korrekt. Jag säger Ola Toivonen. Korrekt. Koffe. Fel. Seb. Ho. Får man inte säga. Det får man inte säga, men det är mycket, mycket sant. Det är Sebastian Larsson som står på... Innan ni ens kommer in på England så rubbar ni det. Ja, var det England också? Det var det väl. Ja, men vad fan? Men det stod väl i frågan? Nej, det stod Sverige. Spelare som startade mellan Sverige och England i VM. Ja, men vi började på Sverige själva. Ja, jag tänkte det var rimligt eftersom jag trodde ni skulle naila den. Vad fan, jag var inte säker på det. Jag tror att det var det sista. Ja, det är mitt eget fel som inte läste. Ja, det är mitt eget fel som inte läste frågan ordentligt. Jag kan inte klaga på det. Det var bara dumt. Men ni vet ju att världens bästa mittback gjorde mål i den här matchen. Ja, exakt. Ja, men gå er. Ja. Vem är det 2-0? Var det Sterling? Jag kommer fan inte ihåg. Koffe var inte med i 18. Är han inte det? Hade han inte det? Nej. Fan, det känns som han har startat under hela... Det var ju sin grymma sång i AIK. Ja, just det. Det var det. Det känns som han har startat under hela Jannes tid. Så jävla den jag trodde du skulle glömma... Högerbacken Kraft startade den. Gjorde han det? Ja.
Jaha, jag glömde faktiskt. Det var ju typ den enda ändringen i hela mästerskapet. Ja, och Delali gör det. Delali var det. Just det. Stämmer. Ja, nu ser jag att det står alltså 6-1. Får han 2 poäng på den? Ja just det. Det var ju det. Men surt att inte jag tolkar frågan fel. Det men du kan ju den. Få en retroaktiv poäng. Ja, också nämnas, så är det ju. Som kan vara, som kan vara viktig för dig. Det får vi se när Anton hojtar till senare om det är så att vi har fått lite fel. Jag har faktiskt en länk i chatten där som är skickad. Som kan vara en bra källa. Det är mycket möjligt, men den har ju varken någon av oss tre tillgång jag att klicka på. Jag litar på Hellan. Ja, Arsenal.se är en rimlig sida också, så det är säkert sant. Fan vad hyllning av skjortan du får. Du har kallad American Pie-skjorta förut också. Ja, det är fint. Kul! Fan, du är lite lik Jimmy i American Pie. Kommentarer? Ja, jag tar det som en komplimang. Ja, ska du göra. Chatten, utmanare och Fabian, vi går vidare till nästa fråga. Manchester United har vunnit 13 Premier League-titlar, flest av alla. Men vilka har kommit tvåa flest gånger? Så mellan två klubbar. Tror jag inte du ska säga. Är det Premier League? Det står 13 Premier League-titlar. Den här känns spontant svår att söka upp. Så. Men ja. Jag måste gå på magkänsla. Ja, jag säger också. Men det är svårt alltså. Alltså det är så olika omgångar Premier League och det är det som gör det svårt. Ja. Alltså det är verkligen uppdelat i, man kan dela upp det i 3 och man kan dela upp det i 2 olika tidsepoker med dominans. När man kollar. Är United. Det är Arsenal. Då är jag rätt säker på att det är så att någon av er kanske blir lite sur. För det finns faktiskt 2 svar på det här och det är de klubbarna ni har skrivit. Både Arsenal och United har kommit 2 av vars 6 gånger var det. Alltså, den är ju, det stod ju mellan Arsenal. Jag var lite inne på Chelsea. Ja, faktiskt. Jag ska men säga samtidigt känns det som att de vinner antingen eller så slutar de femma. Grejen är så här, United, det är alltså förra årets andra plats ska inte räknas. Så egentligen har du fel. Det är en freak-säsong. Vi är ju sämst. Men jag tänkte ju på det. Men menar du att ni är snarligt lika bra i år? Ja, vi skulle säga att vi är bättre. Alltså så här, jag fick höra det där. Jag tror vinner vi matchen på lördag mot Watford, som vi ska göra, då är vi 2 poäng bakom samma tidsepok förra året när Solskjaer hyllades till skyarna. Ja. Så det är uselt. För de åren har vi någon information här från domaren? Vi har informationen och det är så att domaren har kallat fel källor. Anders Lindberg gjorde 2 mål. Ja, men det är så Nu kommer jag! Nu hör ju inte chatten vad vår producent säger. Men du, som vanligt så har ni bäst koll, ni som skriver där. Och det är så att Anders Lindberg har ett mål i Premier League. Så poängscoren kommer att ändras. David där. Finns det något mystiskt med att Alsen sitter på platsen med vi över chatten och vinner precis alltid? Ja, men alla skriver Arsenal och jag skrev United som en skrev. Inte för att jag kollade chatten, men jag menar jag går inte på majoriteten. Jag tycker som Flandy där, han skrev -1 på Arsenal. Jag tycker du ska få fel för Swatch när vi ändå är i farten. Ja, nej, men det är klart vi inte ger. 7-3 då? 7-3 blir det nu då. Så det kommer att ändras. Och det lever i allra högsta grad. Är vi redo för nästa fråga? Ja. Snyggt. 100% går vi. Det är fan gåshud. Du är det? Ja, det. Nej, du hade fel på första 16 års frågan. Fråga nummer 7. Nämn 3 spelare som representerat både Arsenal och Manchester United. Så vi bara sätter en tredje då. Ja, nu. Ja. Den här känner jag mig trygg i. Det bör du vara. Det folk inte vet om Fabbe som säger att den är vinklad till mig är att Fabbe är en stor Arsenal-supporter. Nej, supporter innan Djurgården tog sin SM-guld där i början av 00-talet med Kim Källström och Soran och vad är han kallas? Vad är det så? Åkerby kallas? Snuffe. Jag måste bara tänka här. Ett var till.
Du har ju fått ner tre namn såg jag. Fabbe är klar med sina tre namn. Men är det så att du kanske vill ändra någon då, menar du? Han spelade i Arsenal. Du kan ju tänka högt. Sopan. Du kan ju gärna tänka högt. Robin van Persie och Alexis Sanchez är ju givna. Sen fingrar jag lite på Silvestre. Gamla vänsterbacken, mittbacken i United. Han var väl fan i Arsenal. Var han inte det? Men det kan ju inte vara. Jag kan ju inte falla på honom. Nej, men jag tror faktiskt att för att vi ska komma vidare här att jag kommer kräva ett svar ganska så snart. Bara för att han blir klar direkt? Ja, exakt. Bara därför. Då säger jag Silvestre då. Alltså roligt, jag sitter ju och... Welbeck! Welbeck är med, van Persie är med. Mm. Sanchez och Mkhitaryan glömmer jag helt och hållet. Exakt. Ja, jag glömmer bort dem, men jag har ju också Silvestre. Och det är rätt? Ja, det är klart det är rätt. Ja, det är rätt. Det är rätt. Men ja, du har rätt. Det står inte med. Ah, okej, okay. Då har det nog klippts och skurits lite dumt här liksom, i vårt svar. Men här har vi några av dem. Paddy Sly-on, Jimmy Rui, aldrig talat om. Frank Stapleton. Viv Andersson känner igen. Du har prioriterat vilka spel du ska ha med. Det är ändå fint att Frank Stapleton är med för Mkhitaryan och Welbeck. Ja. Anmärkningsvärt att när jag såg dina tre namn komma ner, det var absolut inte de jag som Arsenal-supporter tänkte på först. Jag tänkte direkt så här, ja just det, Mkhitaryan och Alexis, det var ju liksom igår. Vem är den tredje? Så kom det, ja men det är klart det är Robin van Persie. Men det där är, de där kan ju låsa sig alltid de stora namn. Ja, men man tänker alltså, att det är ganska svårt. Men så... Det var under pandemin så var det en United-podcast som hade United-quiz. Och då var det så här, alltså fråga mig om säsonger runt 10-talet. Alltså när vi vinner dubben under Ferguson 07-08 och jag kommer ihåg varenda match. Men fråga mig vem som gjorde, vilka målskyttar vi hade för tre veckor sedan. Jag har ingen aning. Nej, där är jag ju lite tvärtom. Jag heter Silvestre, han heter Martin. Mikael. Ja. Mm. Och sen med så här fint franskt A eller E på. Jag vill inte få mer frågor om Kamavinga. Det är Fabbes kryptonit. Även Achilleshäl. Men det är så alltså liranen i Real Madrid. Han snackas upp som någon stor talang. Han var inte så med mot PSG. Eller, nej, jag känner att är det en tå det här? Nej, jag vet inte. Nej. Men det är, jag ska inte skämmas för att jag inte visste vem det var. Det är så jag vill. Du går ju fråga mig vad Lils tränare ska gå till United och idiot. Men Gaultier, som, kom igen. Du följer... Vem är kändast? Kan man vinga eller vad heter han? Gaultier? Gaultier? Frågar du chatten? Jag tror fler vet vem Gaultier är. Fråga inte mig. Hjälp mig. Nej, jag känner väldigt mycket mer till kan man vinga över Gaultier än Lils tränare. Fabbe. Nice, eller, jag kallar ju båda Fabbe, vilket inte är lätt en dag som denna. Kör, men Jalkemo. Ja. Du hängde inte med i början, får väl en minst sagt säga. Nej. Men nu har ni båda tagit poäng och jag tycker ändå att desto större poängen blir, desto närmare ser det där lilla glappet ut. Ja, men det ser ju bättre ut än 0-4 i alla fall. Och det är fan surt. Alltså, så här, när han gissar rätt på antal målskyttare i Premier League, det är svårt att göra någonting åt. Men Pedri, att det var Pedri när det skulle vara en så fattig, den grämmer mig. Ja. Känner vi oss redo för ytterligare en fråga? Ja, riktigt bra fråga. Kolla där, Boston Sam, en jättebra kommentar. Kan man vinga eller vem? Japp, vi går vidare. Fråga nummer 8. Robin van Persie har vunnit skytteligan i Premier League 2 gånger. Vilka spelare har vunnit skytteligan i Premier League flest gånger? Oj. Oj, det finns många alternativ. Ja. Den här är ganska lurig. Jag vet inte om det är. Nu är ju chatten uppe, så gärna inga av tvn. Om man delar med två spelare, då vinner man. Om du sätter en och det delas med två, då har du rätt, ja. För mig står det mellan två spelare. Okej. Okay. Men och Fabbe? Ja, men jag har en aning här. Ja, jag tror jag jag tror att det är fler. Ja, men du får ju absolut inte dubbelgradera det, utan skriv en och så kommer det vara rätt eller så kommer det vara fel. Ska jag köra en Sabri ur fickan? Våga ta det svaret. Våga ta det jag tänker på. Är du har du skrivit ner? Jag har skrivit. Men du får bara skriva en. Alltså jag har ändrat tre gånger nu. Jag vet inte om jag ska ändra fjärde gången. Ja, men jag mår piss över det här. Ja, men jag chansar. Jag skriver Salah.
Salah har ju 2 tror jag, vilket är lika många där. Min första tanke var Aguero. Har han inte gjort det? Han har gjort det. Ja, men jag har skrivit Alan Shearer. Överlägset flest mål i Premier League. Så jag tänker att runt den här perioden, 95 till, så borde han ha i alla fall 3 stycken. Ja. Det är världens bästa. Det är Premier Leagues bästa spelare någonsin som har gjort mest mål under en säsong flest gånger. Jag tänkte faktiskt inte. Alltså, varför skriver jag inte Henri? Han vinner ju 0-3-0-4 och sen 2 följande säsonger, alltså 3 gånger i rad. Okej. Okay. Det här är ju en period när det inte finns någon den här riktiga målskytten i Premier League. Aguero förvann typ en gång bara. Kanske han har gjort, och det är ju det som är så svårt med de här. Van Persie har ju 2 gånger som sagt, han vinner en i Arsenal och en i United. Den här tiden finns ju sån jävla konkurrens. Det är samma, Auba har väl typ, har han 2 eller har han 1? Han har väl en delad med Mané och Salah. Jo, men det är ju fortfarande en Premier League-titel och Salah tar ju sin 3:e år också. Men jag tänkte, Salah kom 17 till Liverpool. Han vann den direkt. Sen har jag tänkt upp att han har vunnit. Auba vann ju en och sen delar de en. Ja. Mm, så jag tror Salah 2. Ja, det är så. Mm. Men varför ska jag hade ju Henri. Mm. Ja, men vad fick du att byta då? Alltså, du tänkte att Henri inte hade 2 då? Jag tänkte att det var att de var samma. Ja, okej. Okay. Kan chatten kolla Alan Shearer, hur många har han? Skriv Aguero också, det är kul att se. Ja, jag tror att de... Ja. Mm, gärna. Shearer. Mm. Ja, säkert. Ja, men kika chatten, får vi bekräftat. Mm. Aguero kommer typ 2-5. Där kommer Graham över. Ja, kör nästa fråga. Nu förstår jag vad han menade. Nästa fråga är följande. I VM 1998 gjorde Henri 3 mål totalt och blev Frankrikes bästa målskytt när Frankrike vann sitt första VM-guld. Men i finalen mot Brasilien fick han lämna planen mållös. Vilka gjorde Frankrikes mål i VM-finalen 98? Är du klar, Ahlstrand, redan? Jag vet inte. Jag är inte säker, men jag har inte ett bättre svar. Och jag ska inte ändra som i den förra frågan. Nej, men då vill jag att du lägger ner plattan. Så kan jag även ta upp chatten. Jag känner mig tämligen säker, men jag väljer mellan 2 spelare. Du har ju lagt ner. Mm. Jag kan säga vilka 2 jag väljer mellan. Zidane nickar in 2 mål. Det tror jag vi är rörande överens om. Matchen slutar i 3-0. Vadå? Jag har redan skrivit. Jo, men du är nära där att vända. Och... Jo, men du är klar. Nej, jag är klar. Ja, men du säger då vad du svarar. Men jag väljer, 3-0-målet väljer jag ju. Det är slutet av matchen. Det är antingen Dugarry eller Petit. Ja. Jag gissar Petit. Jesus Petit. Zidane gör 2, Petit 1. Och svaret är så mycket som... Zidane 2, Emmanuel Petit 1. Först... Väldigt bra, väldigt snyggt. Ett VM som jag kanske tänker mig att ni håller nära hjärtat. Eller ni känns som båda VM-vurmare. Jag var ju 3 år då. Jag kollat krönikan mycket, jag är 7 där så jag kommer inte ihåg jättemycket. Men krönikan 94 och VM-krönikan 98, jag har sett väldigt många gånger. Ditt VM 98 är mitt VM 02. Ja. Fast du var inte i Sverige med förresten. Nej. 88, då är det kanske... Ja, men det är just krönikan, de där två krönikan. Alltså, jag har sett dem... Utan, alltså jag hade dem på VOS när jag var liten. Ja. Jag kan citera hela första 3 minuterna på VM-krönikan 98. Det är liksom, det är min uppväxt. Ja, och som jag nämnt så många gånger när jag har suttit i den här studion. Det är, du är ju en romantiker till vad som har hänt och inte vad som händer just nu. Ja. Fotboll är så tråkigt just nu. Ja. Jag. Det är så, inte allsvenskan, inte super. Vi såg väldigt mycket Zidane i chatten. Jag såg mindre Petit. Det kanske var lite lättare att säga Zidane eftersom han gör 2 och är ett större namn. Shearer 3 stycken enligt Flandy, så inte en dum gissning. Nej. Det är sant. Han har ju faktiskt ganska överlägsen etta på flest Premier League-mål. Var det fråga nummer 9 där? Någon som kan rätta mig där? Var det det? Eller fråga nummer 11 var det, va? Nej, det var nog fråga nummer 9, säger Anton. Står det verkligen 9-6? Ja, men du är en dubbelpoäng. Ja. Har du bara fel på första alltså? Nej, jag hade ju fel på Henri nu. Ja, det står 9-6. Menar du? Ja, det ska... Kan inte stå 6 och se lite bättre ut? För de som kommer in nu tror att jag är nära. Mm. Jag förtjänar att vara så här nära. Nej, okay. Ja, det men, nej. Jag hade fel på Henri också. Just alla. Just det. Vi går vidare till nästa fråga. Frankrike är en av 6 nationer som vunnit VM-guld på hemmaplan. Oh. Vilka är de andra 5? Oh. Oj. Det är så jävla många. Ja, det är otroligt faktiskt.
Det vill jag inte att du kollar på chatten, Fabbe. Nej. Sen är det en svår fråga, jag tror inte de kan bidra med så mycket. Men medan du tänker ställer Johan en ganska rolig fråga till dig. Vadå? Vem är mest känd, Kamavinga eller Salif Kamara Jönsson? Vem är den andra? Salif Kamara Jönsson. Nej, jag vet inte om det. Du vet inte om det? Nej. Han gjorde, jag tror han inledde nog inte fjolåret. Alltså, det är 3 år sedan i Superettan, jag har ju 2 matcher, 8 mål i Superettan för Trelleborg. Jag har ju 4 mål och nästa match har jag 4 till. Då vinner jag att han var rubrikernas man. Sen vad det har att göra med denna frågan, det vet jag inte. Så att det var 6 länder? Det är, Frankrike är en av 6 nationer som vunnit VM-guld på hemmaplan. Ja, vilka är de andra 5? Vilka är de andra 5? Ja. Ja, nej, men jag... Jag är dum i huvudet. Mm. Jag säger Uruguay, Västtyskland eller Tyskland, Argentina, Italien och England. Säg inte att du har missat England. Jag sumpade i England. Ja, det jag gjorde, det var min sista jag skrev. Men det gick ganska fort där, så jag vet inte om även Fabbe har rätt. Men vi får kolla på svaret här. Uruguay, Italien, England, Västtyskland och Argentina. Jag har skrivit Brasilien istället för England. Det är så, alltså, det är så sanslöst. Alltså. Ja, men jag skrev England sist. Ja, jag men det är det typ mest kända vi... Alltså, ja. 66. Framförallt för dig. Ja, men det var 66. Bobby Moore lyfte bucklan. Målet mot Västtyskland i finalen. Fan, att inte Brasilien har en hemmaseger. Nej, men de har ju... Jag... Ja... Fabbe, vet vad jag börjar känna nu? Att Jalkemo får testa på hur det känns att göra frågorna i studion. Och vad som då händer igen. Har du förstått vad vi menar? Ja, men det där är ett hjärnsläpp. Jag har inget att säga till mitt försvar. Det är dåligt. Fabbe, får jag vara så jobbig och be dig hoppa lite närmare så du kommer lite snyggare in i bilden? För du klipps nästan på mitten. Är det inte skönt att han är ute i bilden? Jag vill inte se honom. Jag ser att chatten har väldigt rimliga svar. Uruguay, Italien, Tyskland, Argentina, England, Sivert. Du har helt rätt i vad du säger. Anders Hansson var på ditt svar och tog även Brasilien. Men det är så dåligt. Alltså så här, jag tar ju de 4 svåra. Eller svåra. Mm. De är inte självklara. England är ju det mest givna de där. Det är det kändaste. De andra, sätter man ens årtalen på dem? Nej. Nej, det är svårt. Jag tycker att... Italien 78 kanske. Italien 34 år. Är det där? Uruguay 30. 78 var Argentina på hemmaplan. Uruguay 30. Mm. Snyggt jobbat. Vi tar nästa fråga. Piss. Oj, nu är det så här att det är ett fin 5-fel. Jag trodde det var nästa som kommer, men det var denna frågan. Nu är det så att ni har massa länder här. Jävlar vad roligt! Jävlar vad roligt! Det, som det står, 5 av dessa länder har aldrig deltagit i ett VM-slutspel för herrar. Och så har vi 20 länder, men det är 5 av dem som är rätt svar. Är det 20 länder? Ja, det ska det vara. Okej. Så vi ska ta de 5 som aldrig har varit med i ett VM alltså? Aldrig varit med i ett VM-slutspel, exakt. Ja. Och bara för att dubbelkolla med Anton, det kanske är en dum fråga, men ett VM-slutspel, då menar du att vara på plats på VM, inte att man ska liksom ha tagit sig till kvart och åttondel? Ja, vi har deltagit i VM. De ska ha tagit sig till VM, så även chatten får det rätt. Exakt, så det är mycket på spel här. Det glömde jag säga. Som på väggspelet så får man alltså 2 poäng. I fin 5-fel så får man 1 poäng för varje rätt svar. Så det är maxpoäng 5. Men man kan även kamma hem 0. Sjukaste jag hört. Och chatten, om ni undrar varför vi har detta i bild så pass länge, så är det för att grabbarna på min vänster och höger sida måste läsa hela tiden. Och tar jag upp bilden på oss så ser de tyvärr vad ni skriver i chatten. Så jag ber om ursäkt för det på förhand. De här kommer jag faktiskt inte ihåg om du tar bort frågan. Nej, men exakt. Nej. Jag kan ju tyvärr inte byta bild här. Är låst. Ja. Jalkemo har låst. Fabbe, hur går tankarna? Nej, men jag vet ju att Ukraina, Togo, Panama, Angola, Slovakien har varit med. Kina har varit med också, de var med 0-2.
Men sen är det lite... Men känner du att du har låst? Ja, jag är långt ifrån klar. Ja, men det vet jag inte vad jag tycker om. Jag är 22. Ja. Finland och Kanada. Nej, jag tror det här är en liten... Jag tror det här är en liten luris, alltså. Jag tror det här är en liten luris. Jag tror jag har 5 rätt. Tror du det? Mm. Seriöst? Mm. Du skämtar med mig. Nej, så alltså, jag kan ta ikapp nu. Så här. Snart blir det tråkigt att kolla på den här skärmen. Jo, så du får skriva ner dina svar och så byter jag. Jag håller med. Men du får lite lugn. Ja, du får en 10 sekunder till. Ja. Kul fråga. Kanske inte så tittarvänligt, men nej, men nej, de jobbar ju själva. De som tittar får ju tävla själva. Jag kan berätta. Jag tar en klunk öl nu. Men jag tänker att jag berättar vad som händer bakom kameran. Jag ska också säga att 5 minuter innan vi går igång med den här sändningen så inser vi att alla de här länderna inte står med i den här frågan. Så därav fick vi skriva ner dem snabbt. Jag kör. Finland, Kanada, Venezuela, Irak och Wales tror jag. Kanada och Wales vet jag har varit i VM. Eller Kanada ska inte säga 100, Wales har varit typ i 58 i Sverige. Jag har skrivit Israel, Albanien, Förenade Arabemiraten, Kuba och jag tror också på en luring med Venezuela. Vi kollar chatten innan Finland vi tar fram svaret. Älskar självförtroendet från Jalkemo. Ja, men jag ska säga Max att jag tycker också om det. Sivert säger Burkina Faso, Finland, Zambia, Albanien, Jamaica. Sivert, jag ska faktiskt säga att jag tror att Sivert Lindgren är rätt ganska bra på det. För jag har ju sett svaren. Men jag är inte säker, vi går dit nu. Jamaica med 98. Nej, jättebesvikelse. 2 rätt bara. Det är Finland, det är Venezuela, det är Albanien, det är Burkina Faso och Zambia. Ja, jag tänkte väl lite att det skulle vara en liten luring här. Men det är klart att... Men när fan är Israel med i ett VM? Det är 2 rätt var. Fabbe får Finland och Venezuela och Jalkemo får Albanien och Venezuela. Ditt självförtroende där var stort. Ja, men jag vill ju bara psyka dig. Det är 5 poäng emellan er. När var Wales med? 58. Okay. De är med i VM i Sverige. Harry Gregg, målvakt för Manchester United i flygolyckan, står för Wales i det här VM-et. Ja. Var en sån sak? Mm. Ja, det var bra. Kul fråga. Chatten är jävligt mycket olika. Ja, var... är någon som var vass eller? Ja, men jag tyckte det. Men jag hade ju fel lite. Burkina Faso och Zambia borde man ju såklart... Kanada är väl typ med 0-2, 0-6. Som jag sa, Sivert Lindgren har väl 4 rätt. Burkina Faso, Finland, tack. Zambia, Albanien och så har fel på Jamaica. När är Kanada med? Det är otroligt starkt. Men jag känner igen... Jag känner med Kanada i modern tid. Nej, inte 0-2 eller 98. Det känns som jag har... Kan någon kolla när Kanada med? Det känns som jag har haft Kanada i ett Panini-album. Nej, men det känns som det. Ja, det kan bli ännu en rättelse, men innan eller under tiden vi funderar på det så tar vi oss an nästa fråga. I så fall, ja. Sverige har deltagit i 12 VM-slutspel och har fortfarande chans att ta sig till VM i Qatar. Vilka möter Sverige i playoff? Det kan du väl. Det är ju bara en match. Du får ingenting. Men vi söker ju självklart ett motstånd. Nej. Jo. Men om han är trög och inte fattar. Låt honom vara trög och inte fatta frågan och skriva fel. Men vilka fan möter vi? Det här är ju genant. Mm, men jag vill att du tar upp ditt block och tittar ner från tvn. För nu ska jag ta upp våran chatt här. Och vi tackar så jättemycket chatten. Ni är riktigt starka idag med att skriva och hänga med oss. Så det är bra jobbat. Fabbe har tagit upp sitt svar, det syns i skärmen. Och som vanligt så får han på något sätt fram rätt svar. Jag tänkte så här, först Polen eller Ryssland. Men det är ju finalen. De möter ju varandra. Exakt. Ja. Så jag tänkte så här, ja, det blir 8-13 eller exakt. Men
Är det dagens lättaste fråga, Jalkemo? Ja, men det är Nej, men det är så roligt med Fabbe att jag känner verkligen Axels frustration när man ser att han kanske sett den här. Alltså han kanske missar den här så enkel. Sitter och våndas och sen kommer rätt svar. Det är, det är vidrigt. Men bäst i världen på det, Fabbe. Ja. Det är ju jättelätt fråga. Men den är ju så... Det var ju mer att jag kände började svettas för att det är så pinsamt att man inte vet. Det var ju mer det. Som England 66. Ja, ja men lite så. Och så bara, fast det är ju, den glömde du ju bara bort. Ja. Här var det ju så här, vilka, ja, det bara stod helt still. Men jag löste det. Ja. Nej, men kul. Vi har inte allt för många frågor kvar. Jag är nog rädd att det är så att vi kan bara reducera här och inte kvittera. Men det är minst lika viktigt. Men det är fina till siffrorna. Kan vi inte ge 6 poäng på sista? Vi kan se vad vi kan hitta på. Du hade ju din chans här på riktigt. Ja, jag vet. Den jag hade ju varit 9-2. Då hade det stått... 13-11. Ja. Då hade det varit lite nervöst. Jättelätt att sätta alla 5 på den. Nej. Men det var kul fråga. Alltså, så här, jag kan tycka när ni kör quiz och letar när laguppställningen. Så här, när det är typ 6-11 poäng på spelat, det blir för mycket. Men det här var verkligen... Man vet ju inte. Så det blir lite chansning. Ja. Tänk logiskt, vilka har spelat. Så det var kul. VM86 verkar Kanada ha spelat. Så jag vill fel att jag har samlat Panini. För jag var inte född 86. Vi går vidare kan till jag nästa Copa America, fråga. Så här, Copa, vad heter det? Är de med i Copa? Nej, vad fan är de med? Vad pratar vi om nu? Vad kör Kanada för slutspel? Oj, det finns väl sånt Pacific... Kan jag samla Panini-bilder på Golden Cup eller? Gulfkuppen? Jag vet inte, men vi går vidare. Vilka två spelare gjorde flest mål i det europeiska VM-kvalet till VM 2022? Och du har redan svarat. Nej. Nej. Du såg så självsäker ut. Ja, nej, jag har inte svarat. Men jag är ganska... Jag har ju det här. Nej. Fan vad dålig min penna här. Kan man skylla på det? Nej, man kan ju tyvärr inte alltså, så länge jag ser vad du skriver. Nej, men alltså det är svårt idag. För alltså, jag gillar ju att komma med bortförklaringen när jag förlorar. Men jag har fan ingen. Nej. Nej, jag känner med dig. Jag ändå kan ge dig en positiv väg i att jag hade gjort det värre. Och jag är typ så här, jag är halvnöjd med min insats. Och det är där som gör det svårt. Så jag hittar en andra då. Jag har en som jag känner, det känns bra. Sen tror jag, det är inte alls säkert att det är rätt, men det känns skapligt. Sen vem den andra är. Det är ju lite ett lag som sprang igenom det jävla kvalet. Men vilken är du klar? Det? Jag vet inte alltså det, nej, jag tror inte att jag har rätt på den här alltså. Så du ska ändra den? Ja, men jag tycker den här är svår. Den är, det är något namn som jag vet öste i mål, men som jag inte kommer på. Det är ju faktiskt väldigt många contenders här. Alltså det är otroligt många spelare att fundera kring. Alltså många... Nej, men jag svarar. Jag kör. Ja, jag kör. Jag tror att den... Jag tror, ja. Mitrovic och Lewandowski. Jag tänkte skriva de två. Depay är rätt! Det är det ju. Där är det ju. Jag tror att Mitrovic och Krilla. Det är Depay. Mitrovic, Lewandowski, Mitrovic, Cristiano Ronaldo. Svaret är så mycket som... Depay är rätt. Just ja. Harry Kane och Memphis Depay. England möter ju alltid pisslag och Harry Kane är alltid mycket mål. Memphis Depay, alltså det här är ju perfekt. Det här många håller som att han är en bra fotbollsspelare när han gör mål i kval. Men sen när han kommer till mästerskap och sen när han kommer till Barcelona. Det är lätt att leverera i Lyon. Det är en bluffspelare. Elias Mörk, riktigt snyggt. Kane och Depay skrev du innan vi tog fram svaren. Herregud. Bra jobbat. Riktigt kul att man också bara... Nej, du skrev inte Lewandowski. Tänkte göra. Ja, men det är ju såhär... Även Lewandowski. Men jag vet att Mitrovic gjorde mycket mål. För vi satt och kollade efter Axel som popular opinion i Eurotalk Weekend. Ja. Att han skulle göra 30 plus mål i City. Ja, som är helt... Och då skulle Svanen ta upp som motargument att han inte levererade i landslaget. Och det var ju typ så här, målsnitt på 0,8. Slog rekord häromdagen ju. Ja. Blev den mesta målskytten någonsin i Champions. Men är vi inte lite så här, för jag tycker alltså den här Champions-vurmen som går på Twitter. Det är fortfarande otroligt med så många matcher. Ja, men det här Rooney-snacket och minuspoäng och fan det... Lite tröttsamt. Lite. Ja, nej, men alltså, det som gör det tröttsamt är att han bevisligen inte klarar det när det går ett snäpps högre nivå. Ja, alltså inte mitt championship överlag. Ja, kanske. Ja, myggas av. Ja. Ska vi bara mygga av championship? Ja. Ja, vi åker till Fabbes Sydamerika och så börjar vi kolla där istället. Ja. Nästa fråga jag följer. Missade Jalkemo måste pajsa i EM. Man blir direkt svag i EM.
Hur många länder är i detta nu klara för VM 2022? Närmast vinner. Det där är en fråga. Oj. Är det två lag eller? Jag tänkte samma sak. Ja. Det är något, är det här eller nästa som de utökar? Ja, det är nästa de utökar till typ 48. Nej, jag tror att det är det här. Nej, för fan. Jo, jag tror det. Inte. Jo. Åh, vad svårt. Shit, vad svårt. Men jag vet ju att Sydamerika är ett... Vet ni hur många länder det är som till slut kommer spela i turneringen? Jag tror det är 32. 48. Nej, det är det inte. Jo. Är det på riktigt? Mm. Nej, det ljug. Fan vad usätt jag hade gått på den. Dunka på 40. Utesluter mig själv. Eller kommer jag ändå närmare för du är så 18. Det var meningen att jag skulle få det att tro på det. Det hade varit otroligt. Jag kanske börjar ställa mer frågor under tänkandets gång. Är det 36? Jag vet, 22. Tror ni majoriteten är klara här? Eller är det alla? Nej, det är det som är jävla jobbigt. Man vet inte hur många som ska gå till det här VM:et från playoffen. Liksom. Det är ju svårt. Det är eftersom att jag redan vunnit den här turneringen, eller den här matchen. Oj. Kaxigt. Så säger jag att det är... Jag har skrivit. Du kan... 19! 24. Jalkemo säger 24. I chatten står det 12, 13, 17, 15. Ja, det är lite spridda tankar. Fan, vad låga 19 på Fabbe, 24 på Jalkemo. Rätt svar är... 15 stycken. Du utesluter ju hela typ Sydamerika. Där är det ju... Det är typ, de har ju typ 5 platser och... Och det är bara Argentina och Brasilien som är klara typ. Är det så? Ja. Men ska de kvala i mars eller? Nej, de är i sista rundan nu. Sista gången okay. Kommer nu. Just ja. Ja. Nej, ingen aning. Jag ser att Flander lite längre ner har skrivit Twitch-chatten syns i tv. Kan du bekräfta om det fortfarande är så? För det... Det är ju Discorden. Är det Twitch eller Discord den där loggan? Det där Twitch. Är både Twitch och Discord, men det är om den syns för dem som tittar. Ah, okay. Det borde den göra, för vi ser ju den i den utgående bilden. Funkar nu? Ja, då var det förmodligen jag som klickade på något sam, men tack så mycket. Grabbar, det är inte många frågor kvar. Hur många? Jag tror det är 2, men jag kommer snart få bekräftat antal. Men det är minst en. Bra jävla resultat för mig. 14 pinnar. Det är 2 frågor kvar, säger Anton. Men vi tar den näst sista frågan. 4 spelare har deltagit i 5 VM-turneringar. Nämn 2 av dem. Då är det alltså så att om man nämner 2 så får man 1 poäng. Nämner man 3 får man också 1 poäng. Mm. Eller... Man får inte nämna 3, man ska skriva 2. Skriver du 3 garderar du? Ja, men 4 spelare har deltagit. Ah, okay, alltså så sätter du alla 4, det är klart, då är det klass. Men vadå? Då får man ju, då blir gissningar och 2 räcker. Ja, men det blir fel. Du har nog rätt i det du säger. Det är klart, då graderar man ju sig. Får ju bara skriva 2. Nej, det är jag som är lite fel på. För fan. Rysare. Var det 5 turneringar? 4 spelare har deltagit i 5 VM-turneringar. Nämn 2 av dem. Ja, nej för fan. Nej. Vilka fan spelar så länge då? Här är man ju, här står man i valet och kvalet. Mm. En har jag som är helt övertygad om. Ja. Det gör man. Mm. Jag känner också, jag sitter också och tänker på någon som jag är ganska övertygad om. Men det är det. Frågan är hur modernt det här är. De andra, hur moderna. Ja, jag låser in. Vilka som har spelat mer? Du låser in. Jag låser in. Då får vi gärna höra hur Jalkemo tänker. Lotta Mattias har ju skrivit. Ja, okej. Okay. Men säg inte, jag har inte låst den andra. Och sportsmanship från min högra sida. Men jag är inte som Fabbe. På gott och ont. Quizkunskap kanske önskar att jag borde där just nu. Men fan, det är lurigt. Jag försöker tänka moderna spelare. Alltså hur många äldre än Cristiano Ronaldo som har spelat i alla. Och Ronaldo kommer göra sitt 5:e om de går dit nu.
Ja, det räknas ju inte. Nej, exakt. Det är klart det inte gör eftersom det inte har spelats. Det är väldigt rimligt. Nej, men jag ser Emil Forsberg, för han kanske kommer göra 5 i framtiden. Jag säger Franz Beckenbauer. Franz Beckenbauer, Matheus. Jag ska Rafael Márquez och Lotta Matheus. Min första tanke var ju Klose, vilket jag ser också väldigt många har skrivit i chatten. Men det kan vara fel. Vi går till frågans svar. Matheus, Carvajal, Buffon och Márquez. Ah, det är snyggt. Jag skrev Buffon först faktiskt. Och så ändrar jag till Matheus. Jag vill bara bekräfta från Anton här att fråga nummer 15, det är väl ingen utslagsfråga då? Nej, det är en vanlig fråga. Ja. Kan vi inte köra en utslagsfråga? Har du en utslagsfråga? Den glömde vi faktiskt förra veckan. Men vi vart ju inte lika. Vad ska man köra? Vi kör varenda fråga vi har. Alltså, chatten älskar ju det. Chatten älskar det. Ja, det är klart vi ska göra. Då kommer det en utslagsfråga på slutet. Vi kör runda 2 om en timme. Men... tar ni fram frågor på en timme eller? Varför inte? Nej, men alltså, vi sätter oss här, tar en öl, blir lite lulliga så kör vi. Ja. Ja. Ja, vi har kameror, vi kör bira. Chatten har inget bättre för sig ändå. Alltså, det här är ju, nej, men alltså, det här... Jag har bättre saker för mig. Nej, men alltså, hade jag varit hemma en fredag, jag hade kollat på mig själv. Och klarar inte frågorna. Ligger under med 7 pinnar igen. Ser bossen som, kör! Kör. Vad känner ni? Kan inte utslagsfrågan vara 10 poäng värd? Nej, men hade fortfarande alltså... räckt? Ja, men kör de frågorna vi har, inklusive utslagsfrågan. Ja. Det är en sista vanlig fråga och så kommer det en utslagsfråga på slutet. Mm. Men fråga nummer 15, den kommer här. Antonio Langa kan välja att spela för både Sverige och Kamerun. Länder möttes i VM 1994 i första gruppspelsmatchen. Matchen slutade 2-2. Vilka gjorde Sveriges mål? Min penna har checkat ut. Ja, men jag tror inte din hjärna har checkat ut. För det här... Just, jag, ja, men jag kan säga, jag vet vilka det är. Ja, bra. Då vill jag höra Ahlstrand tänka högt. Eller vänta nu. Men jag tänker att Jesper Blomqvist startar i den matchen. Vänta nu. Du ska nog inte säga något mer, för han säger vänta nu. Men jag tycker att han har låst, va? Det har du ju. Jag har inte skrivit. Nej. Alltså, min penna funkar inte. Nej. Här. Jo, men det måste vara så. Då ser vi nu. Ja, jag svarar. Jag ser Kenneth Andersson och Roger Ljung. Martin Dahlin. Roger Ljung är ju första. Roger Ljung, Martin Dahlin, Roger Ljung, Kenneth Andersson. Svaret är så mycket som... Roger Ljung och Martin Dahlin. Tänk om vi hade kört sista frågan vinner. Ja. Det hade varit något jag tror. Jag hade det. Tänkte att Kent har ju 5 i turneringen. Är du de 4? Med 4 gör 5. Han gör 1 mot Brasilien, 2 mot, nej, jag kommer inte. Saudiarabien mål mot. Du kunde vi omkring. Jo, men jag kan, men det blir inte bra content att gå igenom varenda match här. Nej. Men jag tycker det har varit alltså, det är klart du vinner med några stycken poäng Fabian, men 9 poäng i en Quiz Elite Live, det händer inte varje gång. Är du touchar på tvåsiffrigt? Mm. Det är ju nog milstolpen. Ja. Men du får alltså, det här, du kan få max 17 poäng i det här. Jaha, det är 2 poäng. Eller nej, det blir det inte, det är ju 5 poäng. Jag vet dum jag blir. Jag tänkte att det var väggspelen som ger dubbla. Det vore kul att det var 5 poäng i en utslagsfråga. Ja. Nej, men vad fan, ska vi ta en sista? Ja, men det tycker jag. Ja, det är klart vi gör det. Mm. Då kommer utslagsfrågan här. Oj, den delas. Jag kan nog göra... Nej, vänta. Jag kan göra... Hur tar jag bort den? Vad är frågan? Hur många... Får vi läsa den här? Ja, men jag kan läsa den, men jag vill bara höra vad står längst ner. Vad står längst ner, Anton? Efter. Det står hur många här spelare har tilldelat stora grabbat märke. Ja. Spelare som spelat A-landskamper... Priset instiftades 1926 och grunderna för att tilldelas detta pris har varit olika genom åren. Från början krävdes 10 landskamper, men nu krävs det 50 poäng som förtjänas via VM, EM-kval samt slutspel. Alla pristagare har rätt till fri entré vid samtliga fotbollsmatcher i Sverige. Vilken grej! Ja. Hur många var det herrspelare har vunnit Stora Grabbars pris? Heter det så? Stora Grabbars märke. Och då är det alltså 50 landskamper vi kör då, över?
Nej, 50, 10 landskamper förr i tiden, men nu krävs det 50 poäng och poängen delas ut via EM och VM-kval. Väldigt okompatibelt namn för priset 2022 ändå. Kan man tänka sig att folk kan bli kränkta över? Det är väldigt luddig definiering av hur man får de här poängen. Okej, från början krävs det 10 landskamper, men nu krävs det, vi har aldrig precis rätt till fri entré. Okej, då kör vi. Jag ser att Andreas säger att det är en diffus fråga. Det är en lite diffus fråga, men jag tycker det är väldigt roligt. Det är bara en sån sak att man helt enkelt får fri entré för att på samtliga fotbollsmatcher i landet. Hade aldrig hört det. Du chansar att både kolla på chatten eller var det något annat? Nej, alltså jag kan kolla på chatten. Ja, jag har gissat. Vad var det då, Fabbe? Jag skriver 150. Jag skriver 84. Jag kan säga att jag har absolut ingen aning om vad rätt svar är. Men det kommer här. Det kommer inte alls här. Vilket svar. Haver noll. Haver i. Det finns inget pris som heter sådär. Hela frågan var påhittad. Nej, men jag tror Anton har det på något papper, va? Eller är det noll? Nej, det är inte noll. Det hade varit den bästa slamsrivan någonsin. Det hade varit så riktigt dumstrut om man hade gått på den här. Det finns inget pris. Nej, det hade faktiskt varit rimligt. Anton. Ingen av er. Svaret 353 för er som inte hörde i chatten. Ja, för jag fan dumt. Jag tänkte typ att det måste gärna vara, hur många svenskar kan ha över 50 landskamper? Måste det vara 40? Ja, det är fan många. 50? Ja. Mm. Och då tänkte jag, över 10 måste ju vara 20 dubblar. Men jag tänkte, ja, men om det är 50 som har över, då är det 100 ytterligare. Men det är ju, men vad? Jag kan säga att de som var längst ner på den här listan, för de gick i landskampsordning, hur många har gjort. De som var längst ner hade gjort 6. Okej, okay. Så spelar du liksom en VM-match eller en EM-kval-match kan det vara mycket poäng så att man får det där. Men, så du menar att alla de här spelarna får alltså gå på valfri match i Sverige gratis entré? Jag tror fan, det här vet ju, Fabbe, du kanske vet vem det här är. Du kanske vet vem det är, för jag tror ju att en nära vän till mig, Hampus Lönn heter han, hans pappa Peter Lönn, spelar ju alltså, han har gjort landskamper, typ så här 2-3 stycken. Och jag tror att han har det här, för de kan ju fortfarande gå så här 2 på typ lårsmatcher. Så borde jag tänkt på, då krävs det väldigt lite alltså. Man vill ju veta när det ändrades till 50 landskamper. När de kände så här, nej men nu är det för många här som kan komma, vi får inga biljetter. De här Division 3-klubbarna går ju i konkurs. Janne sätter ner foten. Grabbar, det slutar med hela 15-9 till Ahlstrand mot Jalkemo. Jag känner att vi ska knyta ihop den här säcken och säga tack för idag. Ja, vad kul. Riktigt bra frågor tycker jag. Ja, men det var kul. Det var lite, nej, men det var gott och blandat. Kul. Faktiskt halvnöjd med min egen insats, men ändå helt chanslös. Slarvar ju på vissa, eller där vid VM 66 och det här. Jo, men det hade ju inte hjälpt. Alltså, det är ju väldigt, jag hade inte haft chansen då. Nej. Så, nej men fan, bra. Men fick du en poäng för Limpar där? Ja, jag tror vi ändrat den. Ja, den är ändrad. Jag kan säga att jag inte fick det, så jag kom upp på tvåsiffrigt. Nej, men kul att debutera i Quiz Aleta. Jävligt kul. Mm. Imorgon är Eurotalk. Eurotalk Weekend Live vid 09. In och kolla på det allihopa. I Svanen i studion så får vi höra lite stories från både Neapel och Barcelona efter det missade flyget förra veckan. Så det ser jag fram emot, så häng med oss vid 9. Och framförallt får vi väl en undertecknad på plats, eller? Absolut. Ja. Sabri, jag och Svanen tror faktiskt att Viktor kommer sitta på programledarstolen imorgon. Så det blir kul. Kul. Som också har varit med på resorna, ska säga. Så mycket stories. Då säger vi tack för idag och ses igen nästa fredag. Tackar. Tack.